Välkomna tillbaka in till studion. Nu är det trion som sitter här. Ja. Redo? gyllarna. jag säger de? Three is the magic number, eller hur? number. det har man hört. Mm. Eh, guys, medan du har haft samtal här... Nej, alltså jag är rörd. Ja, jag blev också det. Men under tiden ja. så passade jag på att förbereda lite lekar. Oh. Det Äntligen! Sånt. Det kan inte bara vara inte liksom allvarliga ämnen. Vi måste också... Men är det lek Just eller sure. är det tävling? Det, det, är know. det är tävling, okay. absolut. Oy, oy, Back the fuck oy, oy. Så det är Ronde vs Kakan. Hur är ni i tävlingssituationen? Vad tror du? Jag är vidrig. <laughs> vidrig vinnare, eller? Eh, vidrig vinnare är helt okej okay förlorare. Alltså, bra vinnare. Hoppas det är okej okay förlorare, alltså. Eh, det jag har förberett det är... Eh, vi kommer göra ett litet, liksom, Jag har förberett olika svenska politiska partier som ni ska gissa på huruvida de är riktiga partier ah. eller inte. Om de är registrerade alltså, hos... Mm -hmm. Eh, valmyndigheten. Fake news eller inte? Ja, alltså, ah, alltså det, det, ni, ni får helt enkelt avgöra. Okay. You'll be the judge. Eh, får man skrika rakt ut? eller hur funkar det? Mm, jag tänker att ni eller räcker ska... räcka upp handen. Och... Oh, du, är vi upp... Ja, ja, du är så duktig. Jag... Vi... Ja, men, vi kör på duktiga spåret. Okay. Oh, ja, ja, ja. alltså, alltså. man, man får vara tyst så här. Ja, <laughs> ah, exakt. Och så kan jag <laughs> fördela ordet. Jag har eh, tagit tillbaka flanellografen. Jag vet inte uh. om ni såg den tidigare. Eh, på den här kommer jag alltså sätta upp de olika eh, liksom partisymbolerna helt enkelt. Och ert, eh, är Det ni ska göra är att liksom berätta för mig om de finns eller inte. Om det är sant eller falskt. Gud, alltså. Här kan man göra bort sig riktigt mycket, kände jag. Ja, vi börjar med den här. Tulpanrörelsen. Tillsammans blomstrar vi. Tulpanrörelsen tillsammans. Rodde? Jag tror att den är... Är det logotypen? Det där? Titta. En tulpan. <laughs> ja. ja. Intressant. Intressant jag... Är det. Eh, måste man, säga, måste ja, man svara direkt? Du, tror du att det här, tulpanrörelsen är registrerat hos valmyndigheten? Frågan? Um. Att det tar sån tid. Kakan? Nej, jag säger nej. nej. Jag säger nej. –Absolut, Absolut inte. inte. Vem skulle göra en sån ful liksom, logga? <laughs> ja... Nej, men ni kan vara lugna, för att det där var ju absolut falskt. Okay, bra, det bra, existerar bra, bra, bra. inte. Men då undrar jag ju om bästa alternativet <laughs> är... Och vad, vad är, är det? Är det? Är är det Näckros? Ne eh, eh, ja, det ser ut att vara det. Ja, men, eh, finns, eh, är det här partiet registrerat runt Necrosens tunnelbana? Jag har, ing, jag har ingen mer information än, än bilden. Alltså jag vill säga nej, men jag kan också tänka mig att det är någon brainiac. som bara... Vet du vad? Jag har bäst... Jag kommer säga ja. Du säger ja? ja. Och Jag undrar bara, får man heta bästa? Bästa partiet? Bästa? Aha, du jag är säger, nej, på jag någon säger nej. nej. Då sån liksom, jag som Om det är rimligt? Ja, alltså Konsumentverket? Man får, inte, verk, man får typ. inte döpa sitt barn till vilket namn som helst. Nej. Jag kan tänka mig att man inte får heta bästa. Det, är alltså, väldigt... vet jag, det var en som försökte doppa sitt barn till Kakan och fick inte det. Är det sant? Hets mot folkgrupp. Hundra ja. procent. Eh, kakan, jag kan i alla fall meddela att bästa alternativet är absolut eh, registrerat hos valmyndigheter. och alltså är ett, kanske det bästa alternativet. Vem vet? Grattis. Mm. Eh, det är alltså från hemsidan. Eh, Nystartet parti i Kalmar kan jag säga också. Eh, det var inte Näckrosen. Alltså. Nej, tyvärr. Och De ser som sin uppgift att driva en realistisk och genomtänkt politik. Det var ju bra, det var bra. Att, det är alltså att de kallar sig bästa. Man alternativ. oanar inte ugglor i mossen. Om man säger så här, det är bra om alla röstar. Det är viktigt att du väljer bästa alternativet när du röstar. Ja. Ja. inte det är lite falskt? Du, du, Fan, du är inne är på inte... någonting där som jag vet inte om de har grubblat på. Men vi går vidare till nästa. Vetlanda framåt anda. Är det jag... nära Göteborg? Eller? Vetlanda i Småland. Du... Det, låter... <laughs> jag ingen koll på. Alltså, det låter lite som typ en motocrossförening. Mm. Men Vetlanda, andra, det tror jag absolut finns. Jag tror också det. Mm, det stämmer faktiskt. Det här är eh, Från hemsidan så står det För en kommun där medborgarna är i fokus. Okej. Okay. Mm. Vi går vidare. Bakåtpartiet. För att det var bättre förr? Nej. Nej, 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 nej. nej. Alltså bakpartiet hade jag gått med uh -huh. ja. men, men inte bakåt, bakåt partiet. Nej, men det här kanske är bakåtpartiet. Alltså, Där, det... Där går vi med, jag och Rodde. Ni har helt rätt, ja. eh, det är inget parti. Alltså, som det finns ex. redan massa andra partier som vill sträva <laughs> bakåt, så att jag förstår inte. Det, det, <laughs> det är, ja. är Framåtpartiet kanske hade varit något. Rättighetskämparna? Nej. Oj, med snabel-a. Med bak. Rättighetskämparn ät. Nej. Rättighetskämpar Insert not. whatever you want. Nej, Rodde. Vi säger nej gemensamt. Vi säger nej, nej. Ja, det Ja, rättighetskämparna har inte hört om. dem. finns nej. inte. Går vidare till djurens parti. Ja. Du säger ja, ja direkt men, med. Alltså är, de, du, är du, är ja, för du medlem att aktivt? De har ju de här är bra på att göra loggor. De hittade ett hjärta i elefanten. Så jag tror oh, att... Wow. De... Du har sån öga för detaljer. Ah. Jag, såg inte Så att jag tror att det finns. Vad säger du, Kaka? Alltså... Jag tror... Um, alltså, det känns som att jag hade vetat detta. Baserat <laughs> på? Nej, man har ändå annan djurrättare i sin... Liksom, I sin omnöjd Djur... <laughs> Nej, jag tror inte det. Nej. Djurens parti eh, existerar, det är helt sant. Nej. Och från deras Facebook-sida en... så står det ”Djurens parti är en politisk organisation vars syfte är att kraftfullt verka för djurens intresse.” Då håller jag på Djurens parti. Det, det kan man göra. Mm. Du, eh, vad säger ni om Livskraft för ett levande Värmdö? 100% procent ja. Oh. Det låter inte lite frikyrkligt, då den där är på gränsen. Alltså. Är ja. det... på gränsen loggan är fruktansvärd. Ja, på så gränsen det... till att det inte är för att... Eh, log, log, vad, vad säger loggan för någonting? De står typ i ett öppet stöd. Är det armarna som gör så här? Ja. Så här smala? Ja, och orangea människor. Du är verkligen... Du ska in där. Ja. Du, du ja, jag är där med Ja, men jag tror att det finns. Faktiskt. Jag tror du tror det att finns. det finns. Ja. Ja. Då är det jag som får leverera dåliga nyheter. Det här är inget riktigt. Jag det är inte registrerat än. Tyck, nej, men det är också ganska skönt. <laughs> För du bara, det där är kan jag typ. andas ut. Ja. Jag blev rädd. Du blev ja. rädd. Stackars Värmdö alltså. Eh, vi går från Värmdö och så tar vi oss till självständiga Dalarna. Eh, jag tror att självständiga Dalarna... Mm, varför är Dala, äh, hästen svart och tror inte röd? eller vad heter det? att Dalarna vill, typ som Skåne, bryta sig loss från Sverige och bli självständiga? Eh, nej, det tror jag inte. Det är för... för eh, Danarna de ligger ju ja. mitt i landet. Liksom. Det är svårt ja. att bryta sig loss. Vad, vad tror du att de, liksom, vad är deras frågor? Att de vill ha typ så... Alltså bevara hästen? Att bara... Nej, jag tror nej. nej. Hedemora är huvudstaden. Och ja, nej, men vi längre. tror nej. Ni, nej. ni tror att det är falskt ja. falskt. ja. Men det är ni faktiskt helt... Det, det är helt rätt. Oh, vi är för bra på detta. Ni är för bra på detta. Vi har... Eh, ett till som heter... Eh, ja, vi står inte bakom några partier, såklart. Eh, det här är ju bara en kul lek. Eller väl, framför. Eh, Framtidspartiet i Lekeberg. Det tror jag finns. Fram, för att jag, tyck, jag, tror mycket, jag, jag tror mycket på det här med ja, framtid. Framtid? Tror du, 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 du tror att den här jag, är, ja. är registrerad ja, och Smål, det här tror jag. jag undrar om, om finns. Eller Lekeberg finns. Lekeberg tror jag finns. Det, fin, det ligger typ säkert i Småland. Är det dit man går med sina barn? Och, och, och leker av sig? Ja. Ja. Nej, men jag tror inte på det. Någonting måste du tror jag inte på typ det. Eh, Framtidspartiet Lekeberg är sant och registrerat hos Valmyndigheten. Från deras hemsida så står det att det är ett lokalt parti som engagerar oss i frågor i Lekeberg. Och framtiden. –Och framtiden, mm. Exakt. Jag har faktiskt en sista här. Ö-partiet. Ö -partiet. Nej. –Du säger nej, jag på säger en nej gång. för att jag... Vilken ö? –Hissingen. Öland? Ah. Örebro. <laughs> alltså, du är som pappa, Rodde! Okay. Eh, –Kan jag... man säga skarpt nej. Jag säger ja. Du säger ja. Och då kan jag säga grattis, Rodde, för det är helt sant. Från hemsidan så står det vill ta initiativ till utveckling av medborgarinflytande i Ekerö. Så det. Där har vi den. Det var den leken, guys. Vad bra ni var. Ni har ändå ja. öga för... Var det jämnt här, eller? Jag har faktiskt inte hunnit räkna. Okay. Det känns som Nej, att jag att var... Du vann. Mm. Okej okay, okay då. Alltså den, den, som, den, som, den, som, den som kan liksom berätta men om Gud, hur det, det var. Du var också väldigt bra eh, lekledare, för att jag... Eh, det här kände var så dig trygg kul. Med mig, Jag kände mig så trygg. Ja, Och jag bra. vill veta sanningen. Nej, men, Och det eh, har du hjälpt mig med. Sanningen ska fram. Och Jag är faktiskt inte färdig med <gå> lekarna. Jag har Nej, det är bra. fler. Jag ryser om jag har. Se det här som en uppvärmning bara för att få igång era liksom, okay. politiska... Alltså mind... Precis. Ja. Om ni inte redan under dagen har kommit igång, så... Hela Ja men Precis. Så eh, har jag en till lek. Och den här leken är lite inspirerad av På spåret. Eh, vet ni båda hur det går till? Ja, på man är på drar i en här grejer. Kling! Kling. Ja, du har jag till och med, med varit med På spåret. Det är ju liksom så att man börjar kanske med det svåraste. Mm. Eller kanske, man gör det. Ja. Och så är det poängsystem ner till det enklaste. Ja. Till slut avslöjas ju vem personen som mm. vi söker, för det är en person som vi söker just nu och vem är. det en politisk person? Det är en politisk person. Eh, och, ja, men jag tror att ni ändå är med på hur det funkar, eller? Så då du yep. vet att när du, när du vill säga, då gör du en fiktiv... Mm. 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 Och, och det ska sägas också att personen som jag söker, är inte, det behöver inte bara vara en svensk person. Det kan Nej. vara en utländsk politiker eller en politisk ledare. Och, eh, jag kommer visa er fem bilder och så får vi se när ni klarar det. Den som tar det på närmast svårast vinner. Den får en glass. Den får en glass. Eh, då ska vi se. Vi börjar... Jag ska bara lägga bort. Jag lägger bort de här. Nu, nu, är den nu kan du bara freestyla. Då ska vi se. Eh, första bilden Försöka då. Försöka stå det svaret där framme. Ja, det är lika bra att vi det. det? Ser nej, det. Nej, det, det. Nej, nej, det gör det inte. Nej, bra. Okej, här har vi den första bilden. Det är en bild på en fågel. Men vilken fågel, är det en örn? Ah, det, ja, det kan örn, det nog ja. vara. Visst var det en amerikansk politiker som liksom är helt besatt av örnar? En amerikansk politiker? Ja, men alltså elaborerad, Örnen men... kanske symboliserar USA. Det Är inte deras någonting en örn? Jag, jag, Så jag det här kan vi hamna i USA jag, kanske? Jag liksom för mig typ att någon amerikansk president har varit besatt av örnar. Mm. Men du vet vad, jag kommer inte att dra igen. Nej, du, Jag går ner nu, på åtta det, liksom, ja. det är inte Eagle-Eye Cherry. Nej. Om han var jag politiker, bara. mycket möjligt. Shout out to Eagle Eye Cherry. out <laughs> Vi går vidare till nästa bild. Det är ett väldigt stort glas oh, med rödvin, eller som det ser ut att vara. Är det halvfullt eller halvtomt? <laughs> alltså, Rodde, du är unstoppable! Oh, yes. Så bra. Um, så vi okay, har alltså den här okay. fågen, och så har vi det här vinglaset. Okej. Okay. Vinglaset, pratar vi då? Kalifornien. De gör mycket vin. Ja, det är sant, du, men de gör också vin i Argentina. Och Chile. Mm. Ja, och också i Frankrike. Spanien. Ja, vi, med, vi måste Nej, gå vi, vidare. Går, vi, vi går vidare. Okej. Okay. Nu, nu, nu är det snart halvvägs. Ja, nu måste vi få klarhet i saker. Och ting här. Kan det vara Reagan? Bild nummer tre. Någonting som man alla vill ha. En stack med pengar. Uh, Saknar, va? Um. Ja, men vad är det för...? Är det någon gate? Är det någon... Vad, är det för pengar? vad är det för valuta? Det, det är svenska, svenska. pengar. Så att det kanske är ett tecken på att okay. vi befinner oss Rövind, i landet. i Sverige. Örn. Uh, Eller vad det nu är. Det, det, det låter flera som att vi behöver en till. Är det flera ö? Vad säger du? Rövins svenskt. Den tänker jag på. Kanske. Är det lite skatt eller är det fiffel? Ah, är det här. Nu kommer det en Göran person grejder. upp här. ja Ja. Där då, hon. Eh, nej, det är nej. Göran Greider har avslöjat eh, eh, har avslöjat den här affären. Eh, Åh! Oh, men vänta. Det är inte Palme. Nej. nej. Men Göran Greider... Det är Göran Greider, va? Det är, det är Göran Greider. Han avslöjar <laughs> den här stora politiska liksom, affären. Jaha. Och, och var... Vilken affär? Under när? Jag... Uh, nej, du får, jag kan nej. Inte. Du har inte. Du får inte heller nån känning? För nej, jag är, inga, jag är helt... Jag nej. cyklar. Ja, men vet ni vad? Då får vi faktiskt gå på den femte och sista ledtråden. Mm. kanske känner ni igen henne från SVTs barnprogram Doris och Gösta? En ko? Nej. Jättesvårt. Ja. Jag känner det själv när jag ser det här och jag liksom hör leken. Så Kände jag... inte du det här, att det var svårt när du klippte ut ja, det här. men du vet, när man, du vet när man gör något själv, man bara, det här vet jag, det här är så uppenbart. Arjan, snälla säg vad det är. Personen som jag söker är ingen mindre än Göran Persson. Persson. Och för att ni ska få klarhet så ska jag ge er lite förklaring. på vad de här bilderna egentligen vet, betyder. Det är att hans fru jobbar på Systembolaget. Ja, oh, ja, Men just det. <laughs> Vi har alltså eh, Sörmlands landskapsdjur. Göran kommer från Vinåker, som ligger i Sörmland. Det här är ett djur som heter Fiskljuse. Känner ni till honom? –Nej. Nej. Sen har vi ju vinet alltså för Anil Sten, exakt Aha. Eh, sen har vi pengarna, som, alltså för att han har varit finansminister. Och så har vi Göran Greider, en annan socialdemokrat eh, som heter Göran. Kanske inte så lätt Aha. att ta. Och Sen har vi ju Doris, som Göran Persson dansade med. När då? I, en gång i tiden. Han dansade Nej, alltså, i, i vet du vad? Jag kan säga så här. Det blir bakläxa för dig, Ayan. Ja, alltså, jag det, det var inte, var inte en chans. <laughs> Hörrni, alltså, jag kan tror att vi... du sänka nivån ja, jag ska typ sänka med 100 procent? Men... Ja. Okej, okay, förlåt, förlåt, förlåt. –Jag tänker ska... att vi är barn. Vi ska göra en omgång till, fast vi ska ta den mycket snabbare. Vuxna som... <laughs> Guys, det var okay. inte meningen att sätta er på –Men Nu kan vi i alla fall veta lite hur du tänker. Ja, exakt. Nu eh, ska vi få se. Vi börjar här. då. Nästa. Men det är grymt med fl flanellograf. Det, ja, det, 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 bra? det är ett nytt Hammare. ord för mig. Hammare ja. och skära. Precis, det var det jag tänkte. Men... Jag, inte Ska vi... jag sätter upp nästa bild. Ja, gör det. Det Den, kommer inte vara. Här har vi en plats på... Anderna. En plats på jorden. Nej. Så borde det vara. Nej. Nej. Vad är det för är det If något... Vi like piña colada. Rom. Rom och cola. Oj, oj, vänta, vänta, vänta. Det är Che Guevara. Jag sa yes! Först. Men du sa efter Guys, ja. ni är för duktiga. Oj, oj, oj. Duktiga. Che Guevara. Nej, Fidel Castro. Det där var Fidel... –Aha, okej. Okay. Och sen kommer... Där har vi... Det var, det var fler i... För att det där är Anderna. Det måste vara Argentina. Ja. Och Rom är i på Kuba. När han kom till Kuba. Ja, men precis. Det fanns en lång förklaring och, till det här. Vad du... var det sista där? Det här var en bil. Det här antar jag är... Cuba, Havanna. Är hammaren för att han var det snickare? Rätt svar är Fidel Castro. Jaha. Alltså in, ja, det ska vara vad är hammaren? Samma. Är det för hammaren och skäran eller hammaren? Eh, hammaren och skäran. Klassiska kommunistsymbolen. Det mm, mm, mm. ah, men, äh, men var... är Kuba, drink, coalibre. Ah. Och eh, amerikanarbil. Ah. Guys! Men grejen att vi svarade fel då, om det var Fidel Castro som var svaret. Vet ni vad? Vi har, jag har rört till det i mitt egna okay. huvud. Ja. Jag känner stor skuld ja, för eh, liksom båda lekens glass. intensitet. Ni båda ska ha glass. Och, eh, vi, inför nästa quizkamp ska vi försöka vara lite... Vi ska ta ner ribban lite kanske. Ja. Jag kommer hålla i den kanske nästa gång. Så får vi se. Mm. Då kommer det vara lite Tänk mindre... Att jag har svårt att tyda. Jag vet. Jag kommer anpassa mig. Men Tackar, ja. guys, bra jobbat. Nu ska vi väl vidare samma. till Gurgin. Som, ja, han är väl ute någonstans. Vi får se vad han håller på med.